Är det någon som enligt mig som ska få kärlek, så är det den som masserar fötter. Vilka jävla hjältar, för jag tycker personliga fötter är så jävla äckliga. Tycker du? Jag tycker det är fötter nice. Jag har nog en fotfetisch jämfört med dig i så fall. Jag har inte ens en fotfetisch, men de förtjänar fan. Kärlek. Lite massage, kärlek. Eller hur ofta när du står i duschen?